Hjertelig velkommen til FAXE kondi steipafinale vikskiftet her i Øtla Halse. Vi legger ut høyt, vi kjenner 16 år, og vi legger fyller vi at å presentere dommerne, Torri Handelsvarno og Ode Varno. Så det linjen om vi begynner linjen kjærlighet, og mange linjer høyta dette. Og så ansvar noen pointer. G16 som just var röptar och här är det alltså då Neistin och VF vi bästa samman i G16-finalen. Det är så det var det så ströja att det är kameror. Det är där VF som vi kan vet allt i landskapet. Det är så bättre. Hava sparar kan chete och så måste så det är en lägger i det här sen i utvalda det är ju det också så man vet jag vad det gör sen och så det är så nästan i Boxstein och the roach så snabbt vi är på börja vi var då vi har
efter. Fríggjadagin och för FAXEs första brottskast. Att han ska själva täcka till. Där vi är emot vi ett mål via någon Maj och Livio Högnadötter. Det är nästa kommand. Här Vågstein skorar 2-0. Så vi är fattar för mål. Jakob. Bara så alla vägen om man har vänstra vång till Hatlo Haldansen. Bättre fram i som förra. För nästa kvinner fram. Spelar om man har vänstra vång och är super med sätt nästan. VF för fram. Amelia var det räkol så att Amelia så då bara. Halt om man har högra vång. Spuksfärre. Vi är lejda fram i sätter första. Malmö. Här det Roach finner I Vågstein. Framer till snart. Löjdes center. Ja. Säkert handstötter av Mr. Batche. Löv Roach. Lysfält Amine. I Vågstein högra Batche. En länk upp efter Roman i högra våg. Och somnar sen i vänstra backe. Jag ser hans stötter allt det. Löv Roach, Rysfält. Och hackskott, Jovel skott. Från Sikri hans stötter. G16 nästan. Öjde början till nästan i HSR. G16. FAXE kondi steg på finalen. Är det VF natt som gör uppe. Och så får där så första mål. Det är ett toppskott från Amelia. Agnes Johansson. Mine där. Neistin gör uppe efter. Vågstein. Att det är mitt fyra till Löv och gott skott från nästa linje. Förra matchen nästan om. Vi är fast jag upp. Det är näka plats jag högra vång. Men Ednas inte vi får bollen normalt till varvade bollen korsne. För den är igång. Men för skipa sig Nutjon. Det Hatla Haldansen, Amelia Agnarstötter, Jakob Borgarle Johansson. På skjuta och efter väl skottet och väl skåra. Hötte vi uppskott någon som Löv Roach och tatt vi. I Vågstein var en av minuter. Sikri handstötter. Vi är till Löv och hon fintar så väl Jotten skårar. Och Buttons in the laser som drar upp en stöva. I Vågstein för fram. Finner Livfällaren Sikri.
som skorar, så är det en VF-lägare som i stövn är kommande tråplägare. Bara all minus då för läckra bröster. Jag tror man hoppas av att Leon är öppen att komma ska färger och i Tølja och i själva finalen. Löjt av att efter maxen för Sövin så vångt kör VF. Rakol. Borgarle Johansson lever över tackla. Kött. Och Amelia. Går till Hatlo Haldansen. Står med vänstra vånk. Rakol på shota. Goldbjörgen. Nästa Kvinnur färra. Kött fram efter. Och kunde skipa sig här. Søljan Keipetjum upp till strykne. Det cyklar han stötter. Länka på man i högra. Och så går Björgen. Mai Olivia högnat efter och i Malmö Chavez så får gå Björgen här. Arntar som missar bollen fram efter. God tackling vid FN här efter. Hanna Maria Daljon stötter Leberjöknen. Träffar Stønstam, vi kan först fram efter. Hatla Haldansen. Om man släpper framåt. Det blir tackla. Så vi är fälla Pierre. Amelia Knaskötter Johansson vi är någon fraligom snällt skåte med 4. Skorar sitt andra mål där. För nästa Kvinnur framåt där. Sikri Hanstedt där vi är till Roger Isfeld till Sikri. Högra backen till Ivokstein och brottskast för det. Spelas Valjöck ner nästa Kvinnur. För att röna täcka att det brottskast här Ivokstein skorar i Janne och på en slukt. Och det är en sikta träsfär. Tjejtröj till nästan. Oj. Rönner att sätta shota fjärra här. Vi faller bara. Här räcker Borgarle Johansson. Och näka plats som har helt om man högre här. Men går Björgen.
Løyt av at etter Magnusson. Vel færre med god bjerging. God bjerging fra Bjørst. Germain Jakobstetter. Mine der. I voksen efter. Mulig har sagt akkurat för att ta helt kött om det här. Gott skott där. Halla Haldansen. Rymmar skottet mitt fyra. Kymmergliga målskjuten som kör vi efter nu. Men kanske det sämre här till nästan någon. Neistin sätter spel upp på Nutjon. Sikri han stöter. I Vågstein. Liv Rochatter. Sikret. Också ensam med den måten. Vi är till Liv. Verjan ständer väl här. Här är sin skund nästa Kvinnur. Ja, Liv. Och väl färdig och väl skåra. Fight har vi att se målet till Liv Roch och Isfält. Det här kostar samstånds en utvisning till VF-värna. Det är väl spalt från VF-värna att vi nu till Fru och Hofgård och Agadöster. Fria Hofgård, Agadöster och Ökram. Monche. Lebbe Neistin efter. Gott tröst. In efter. Förvisst och så att vi når man till Sigrid Hansdötter. Vi har fått Jallupe, Amelia Aktarseth Johansen innan strikna. Här Sara Torleifsson akkurat vid hilten. Det var vi för natter. Amelia Johansson som skjuter. Här Halla Haldansen var till Amelia efter. Till Halla. Amelia. En man min upp på skjuta. Stora fjärstön efter ett dyktarskott. Från VF-baston. Amelia och Aktarseth Johansen etablerar henne att se andra mål vi sagt det ja. Fight av en tre mål med Mölja sagt och skrift. Detta skriver och skrift. Spalt att vi når av vinstra vångkaster. Det bränner akkurat till Neistin. Hanna Maria Dahljon stötter. Som blev spalt väl. Vi har fått Jallupe. Rekul Borgarlöj Johansen. Hikromarna. Högra vång till hon och Tomsen. Och det här runt vi skjutit ut när vi är färdiga. Amelia till Rekul. In i måte. Och vi är tackla. Och Arne som bättre vi släppte. Och vad stannar vi släppte i Malmö. Hanna Thomsen har högra vanschen nästan någon till I Vågstan att det så blir jakten och att det blir brottskast. I Vågstan.
Skorar efter. Fjorda målet känner. Lever efter det. Bollen som laser. Vi fänkar efter. Jakob Borgarle Johansson. Till Emilio Aknarstedt Johansson. Lever till Arnoldson. Bättre harst i Leygardagin upp, men det är något inte. På normala efter. I boxen runner spelar bollen och stryk den där akkurat inte. Det plats framme till Cha. VF. Emilia Aknarstedt Johansson för först som tacklas där. Melika Ottosson kom in med högra vång Cha. VF. Här jag Lloyd av det Magnusson till Emilio Johansson till Lloyd. Och så Spöttren fänkar rulja väl av Sigrid Hansdotter och hon skorar. Fjorda målet av Sigrid Hansdotter. Emilia hever några platser. Vi är till Hattlo. Det är väl spalt för VF. Neistin efter i Allope. Till Löjbrot och Isveld som kipar det. Och det är Sigrid Hansdotter. Höster att Löjv. Och det går plats här. Skjuter. Neistin spelar väl efter. Ja, vi är fram. Ansa Gunnel Boylingsten kom in av vänstra vång här. Och Janne. Löpa av högra batche. Oj, missar fotovästen. Neistin där i bollen. Så det Eivåkstein och ännu en affär. Ett stånd vi att släppa köknen. Nu spalt väl det efter. Femta målet av Eivåkstein. Vi har fast i Allope. Så spelar jag upp Hattla. Emilia runner att stöta sig läsa. Så är utvisning till nästa värna. Marsta räckvat efter Torsen spelar bollen upp av strykne. Till Hattlo. Haldansen för först. Släpper det att så spelar väl ner och fänkar han öl väl i Marsta. Så bra kiss. Oj, där är det ska satt. Marsta räckvat efter Torsen vi bollen är strykne efter. Hattla Haldansen. Emilia Aknarstedt Johansson. Det är Hattla.
Gott plats i högre. Jakob Borgarle Johansen skorar. Reinstötter kommer in och högra back. La högra. Kan vi nu råpa där här inte en plats där. Två läkare manglar i. Søljan Krebers på strikt att det här är Vågstein att det till Anna Marie och så är Reinstötter till värska. Björau blir tackla. Rå. Sett färra mot högra. Aj Vågstein. Rakta. Krossla skåter. Ända vi Bjärchenk. Maja Olivia högnat efter Bjärchenk. Så färra VF kunde framåt där. Amelia Aktonsätter Johansson. Har domar Bruksla just det som löter som hon släpper bulten mot Malnon. Gott loss av vänstra Vonche och är som bulten sitter väl Lloyd av att efter Magnusson. Och nästa kvinnor färdas fullman här nu. Först kommer Löjvråd och Isfelden. Och för att få bulten ner. Björau in mot värna och Søljan kommer Sigrid Hanstedt rest igen. Så är det fullman här nästan. Det är Löjv. Aj. Mot högre. Gå tackling i BF-värna. Søljan spelar upp av strykna. Till Aj. Ena Mino här är Rå Reinstötter. Kommer en flickvande. Och tar vi en utvisning till VF-värna. Och tar Gakner den nästan ner till säsong, eller vet. Søljan Kjerberg loftar, men VF-värjan för fått oss rätt till säsong. Sigrid Hanstetter. Allt om man har vänstra Vång. Här. Det enda vi går Bjärchenko i VF-målen. Det är Maj Olivia Högnadötter. Vi Bjärchenko. Vi är ner i alla bjundetallet. Har varit ett längskott och Bo Bjärchenk i Malnon. Kör nästan om. Till Björsk Jakstetter. Neistin, Aj Vågstein. Gå Bjärcgatter, nu kommer Malvärner igång där. Maj Olivia Högnadötter och i VF-Malnon vi Bjärchenk och VF Allope som för all upp igen runt att kakta ut detta. Amelia Aktonsätter Johansson. Till Lloyd av efter Magnusson och högra batche. Plus halt ner i högra. Mel Gottsen. Och Bjärchenk. Neistin i Albjörter.
Neistin jo aldrig etter. Løyv Roach til Eivåkstein, så plass av høyre vantje, men etter. Stender meg og Liv i høyre etter 4. Ja, Malveren er bare med en av Olvera for en attacka. Nå har Løtas kjens hans av Malle. Kommer att skott av Stansnesfer. Har vi skjuter vi Rækul Borgarløy Johansen. Her näga plåset till nästa kvinner. Och väl spalt in i för moment så är Søljan. Very goda tacklingar mitt för i korsne. Det är bra. Sigrid Hanstetter. Eivåkstein. Til Løyv. Og hon sneier seg Jøgnen. Og skårer så 15 mål. Rækul, at han er en bøtten av en Melik Ottesen. Rækul Borgarløy Johansen, Amelia Johansen. Frukast. For at det kjennes som han lenge skal dra ved. Bobby Kvar for spøtteren. Neste for Feldronen. Nästa för en broadcast. Kaknu da går Malverspel fra Bjørk Jakobstøtter, Bjørk Jakobstøtter. Och här kör Eivåkstein. Pura Liot. Vi har sett bulten i målet till 16-0. Satta målet till Eivåkstein. Det är gott spel från VF, men han uppfattar bättre Bjärchenk. En affär. Björskman Jakobstøtter vi uppfattar den här Bjärchenk. Så ständer VF för en väldesfär. Och nästa variant. Förstärka Hesson första målet upp någon från Rækul Borgarløy Johansen. Ivergång fra Løyda til Magnusson og Verda brottliga krøst. Her er Røverjan stendig vel. Vi fattar alla uppe. Rækul. Från sin skott, ja, uppa till en Bjärchenk. Från nästa målvärden. Steg Opera väl. Björsk. Gemma en Jakobstøtter.
Neistin jag upp i efter. Här ser Kvik och 15 här. Fra Løyvråd. Kjører opp at rett. Brottskast til Neistin. Eivåksen skår Øtsund her til. Hva sier Maja Livet til her? Färs Fedra Hesson. Skåtet sitter pura trygt. Her er satta målet til Eivåkstein. Seitjena til Neistin spalt opera vel her. Først og Kjøttsett mot nær, og der kunne komme opp at det bedre støv her nesten. Anna Thomsen spiller efter til Løyv, og så skjer der seg Nudjon. Her var gode stunder, 20 sekunder etter, og sånn fyrre holder ikke noen. Her nega plass etter til helt om han i høyre etter til Honno Thomsen, og hun skårer vel. Første målet, spukste høyre vantje, tja. Honno Thomsen. Og så i stekker. Og Achan Nucho. Neistin støvner imot Steipen her. Vi rimmar average. Og Achan Nucho til 8. Jeg skriver målskytten her såleis. At her hever Eivåkstein skåret 6 mål. Løyvråd og Isveld skåret 5 mål. Etter altså neste målskytten her. Hanna Maria Dahl Jonstøtter 1 mål. Sigrid Hanstøtter 4 mål, og Hanna Thomsen fikk her sitt første mål. Skal ta oss en litt om fyrvaren i Neistin for at det skriver noe kjøtt nyere. Her for VF så har Fru Hofgaard akkurat etter 1 mål, Hatle Haldansen 2 mål, Amelia Aknarstøtter Johansen 3 mål, Rekol Borgarle Johansen 2 mål, og Lloyd Davatøtter Magnussen 1 mål. Nå at Line får en luftlandsdekk her. Her leier selvsagt det bedre av neste gentleman som altså er å ser det greit 8. Vi nutcher malen her og Achan imot nutcher.
Så vi har Neistin til dreier at hekka. Settene holder ikke opp i så er det steipa. Finalene i FAXE kondi. Steipa kappingen 2024 til at nästa liksom stevner. Så bant i måte. Ja, litt av steipi om en halvan tøyma. Her var gjørs et overstørst arbeid framan undan. Og skulle gjøre liot her. Tar tredje noten her. Nesten heldre seg fram i samma fölkstånd som Leylundar under hans lasten i fyrra halvleikje. Ja, Sigrid Hanstøtter, Løyvråds Uisfeldt. Av vinstra varsle leipa her. Av vinstra vantje det Hanna Maria Dahl Jonstøtter. Her høyre batje det Eiva Åkstein, dagsens toppskytte. Og høyre vantje Hanna Thomsen, og under strykning Silja Krebekk. Og nå rimmar skådater. Vi fer i alla opp alt om han har vinstra vong, men Bjørk Germain Jakob støtter. Stender 4. Og Bjørkar en affær. Neistin i alle bjatter. Neka plåset live Åkstein, helt om en høyre vogn til Hånd og Thomsen. Fredar inn etter. Leipa vi Løyv Rocha til Sigrid Hanstøtter. Vi takla. Det er Amelia Johansen vi taklingstem. Vi har falt som byrja og åhepe vi at bakgrunnskjøttamon Baraholm innestå og fikk en skia. Og tog ikke vi. Det er Ivala Skaka der neka. Her gonger nästa lopp Björja väl in till så vi är färjan förfältratamon. Nu har där skumt nästan. Domaren just take för dralle. Eivåkstein skjuter men go Björking Maj Olivia. Högna dötter i Björkingsnäm. Vi är färjan för fram. Amelia Aktanskötter Johansen. Som jag menar. Och högra batche Tja VF är Hatla Haldansen. Menar tar Rekul Borgarle Johansen och högra vantje. Sara Torlafsson av strikene, og så er det Løyda av etter Magnussen av vinstra batje. Og av vinstra vantje var Frøya Hoppgård Aga døtter. Halde jeg sagt han nøglunda rast. Halde veldig går om feil var jøy. Her Løyvråds Røyna får beltene strikene. Hva Ednast her? Ednast ved førjan. Kai Hanna Maria som nästan var kommen innan strikene etter en rivgångt. Her Sigrid Hanstøtter helt om han til. Hanna Maria om færbelten, fyrstjøkkenen. Belten korvogjere. Løyvråds. Hikker mot høyre, og hva sier der her? Verjan ruller gå. Oi, så fær Sigrid Hanstøtter fædra bølten, og vi er takk og ekkes det her etter. Sigrid Hanstøtter stjeler bølten. Og Sergio for uttalstøver tja. Nästan någon har stått 2 minuter här. Neistin lever allt. Men här vill tråka in i mittfyra och i nästa lopp någon. Jag har inte flott värjorna ett räckligt någon och så för VF i alla upp. Rekul Borgarle Johansen, Hatla Haldansen, Løyvda og døtter Magnussen, og så rymmer skått her fra Hatla Haldansen.
Neistin spelar kött, halt om av vinstra vång till honom Maria till med Rimmar Bjärtjeng, Maja Olivia Högnadötter. Och vi är fär. Vi är fär. Bulten här och här I vill ju nog så väl så omtalstövna chassar. Och som bulten kan man läsa för förresten och det är väl tänka stryk lägger någon cha. VF Sarro Torlason. Det är några platser när i högre av VF, men inte samma omkämmer. Början för fältet är en flyer än alla barner, så där har gått sätter. Här Hatla Chavef som röner att stryga sig kökt mitt fyra. Galloja efter. Så är vi för en fullman här. Jakob Borgar Johansson på skjuta, bättre framför. Lente så det harst där vi är för nästa kvinna fram. Louis Roach. Vi har färd med Rimmar Bjärtjeng. Rimmar Bjärtjeng från Maja Olivia Högnadötter. Och vi är för fram material upp. Louis. Amelia efter. Vill Hatlo. Helt om man har högra vång. Jakob Borgar Johansson i Malmö. Trea Malmö känner. Nästan jag bättre. Säkert om man har vinstra vång till honom Maria efter. Och vi får fram med en 5-8 varje här. Röna få backarna borster så spelar där snittspel korsen i Neistin. Och Tjaldur I Vågstein Leot vid Søljan 8:e målet. Rimmar uppsädan från nästan någon och så är gott vångskott här. Från Fröj Hofgård och Akadötter. Fight över henne andra mål. Här. Neistin åter. Sikri Hansdötter. Helt om man har vinstra vång. Conor Maria till och Hanna Maria Daljonsdötter vid en mål. Nummer 2 där. Här lever VF åter. Då Lloyd av att dra alla om man vinner sätter men SFR Björkjagsdötter och i nästa mål natter. Jag vill inte tala Björkjing då men här är då nekvar tala. Bara mer under vero. Men Neistin att hjälpa. Sikri Hansdötter. Och man har högra back. Inna strikna och så är det Søljan Kjærbeck som kör tallet. Skårar där av Ötlundplatsen nu. Neistin. I plats ner vinstra vånch eller kvart. Nej, inte något plats till Neistin som fänger bulten vid Hanno Thomsen. Men så kör Emilia Agnarsson Johansson där Sam hinnendan. Så fäller sig fram här vid erfarner. Kan vara plåsla Miljo om man har krav vång. Det är väl spalt men kvart. Ivetsrak. Dömt i mot VF. Neistin. Och jag lob Tjaldur. Sikri Hansdötter. Snäger sig fram i en tackling vid Orrega Näka och tar vid alla frukast. Louis Roach näka plås i här. Här ser han bröster men allt innanför marsk. Att det nästan jag uppe.
Det är backarna särskilt som skorar målen i det, men här färdas av Vonston och Go Bjarching. En affär Maj Olivia Högland öster vid Bjarching vid F-målen. Så färdas vi erfarna framåt där. Ida Edvards efter Chimina högra vångcha VF nu. Så läpa VF-arna. Så det bättre om man lite om för bollen första sinnen och Bjarkar. Björsk Chairman Jakob stöter en affär. Neistin lever efter. Glåa ren stötter av loftet kommer in högra vångcha nästan och nästan. Och nu har vi FAXE som ständer Purasten. Och förstäcka hesa i ätsöktene från Lövja nästa basen efter. Och är god taktik för först, men att få där stäcka den där det gör det väl. VF ständer stinnater här. Marsto Emilie Fälla, så är det Leroy på skjuta. Ur står fjärde och träffar stanchna och VF bollen efter. Ja. Där är Sinde troplar stöv och att vi vill att första på ströres i finalen, men det var inte så. VF käntnar. Och här går varje stöva. Skulle veta vad det får på ströres i all upp nu. Horst Höttnäsne, råp av VF. Här näka plåset till Hatlo Haldansen och till Nomic till ett brottskast. Därför Rakol Borgarlöj Johansson att täcka sig av. Mot Björsk, Jakobstedt. Men Böltren för Roman för dem. Böltren för Roman för dem. Och nästa kvinnor för framåt där. Men Varian Chaviev ska hålla fast det som ett näst och Janne. Här kan man i nästan spela snilt ut till honom Marie Daljonstötter. Som skorar så 3 mål. Trea målet av honom Maria Vinsar Vange nästan någon. Eller VF efter brottskastar Nutjon. Hatla Haldansen att det vinner en tvåtest. För själva täcka brottskastet. Skorar. Fjärde målet av Hatlo Haldansen här för nästan alla batter vid Sikri Hanstetter. Nästan vi är när Rörsloer. Och vi får en rulle till Rajar och på oss Rörsla på Årega där näka. Fetcher nästan nu, Sikri Hanstetter på skjut och ända vi när går Bjarching vi går hjälp från vägen. Maj Olivia Höglandötter kan tacka Årbaknar Verjo för att vägstäcka Hesson och framt gå Folkbjörnsna. Här Amelia Johansson, vi Hatlo Haldansen. Här Rakol Borgarlöj lever av
högra backe, så harskåd på därför fram vi. Neistin att Jalobe. Ivory Storestøv kommer inn av høyre bak for Neistin. Og færbølten her. Fra Glow Renstedt og Lofte. Her da Vinsevångren. Hanna Maria som jøknatter. Men som fær her norskjena bulten nesten. Malvern tja VF, Maja Olivia høgnad etter. Så da VF atter vi Emilio. Vi takla. Så røyna der etter VF herner. Leipa mine. Jeg var hova færa. Sjalvar og etter Bjørskvi. Bjørkjenkoi. Nästa mål någon och så kött alla fram här men vi är farnar. Vi har sett när Erik kommer hem. Ja, disadvantageous där. Outjord ut här. Han just lunch men Liden lägger neck för till hotagande. Astrojo är så här stepa finalen. Och här satt ni håller över lika väl Janar Johan i förra. Här Sigrid Hansdotter. After go very från VF. Vi farnar lever kötta här. Näga plats här till Rakol Borgar Johansson och hon får uppsväckta slits sitt mål där. Och hållagstøvan som var alltså hej Mon vid Nutchumalon varvat. Och spelar väl här nästan till Søljan av strikene. Søljan Kjerpek vid Øron Malesønnen. Vi er farne Astrialope. Her av venstre Vonche. Den har steppet bulten nok så snilt. Frøya av venstre Vonche tja. Tja VF som sørger for å få etter brottskastet. Som Hatle Haldansen för att ta sig av. Och det Björsk Jakobstetter i nästa mål. Och Björsk nästa målvärden Björkar en affär. Spalt en rymmar till Stevron. Och hon vill fakna av Ötlund. Atlar nästa fjältene. Nästan Tevjar. Uppåt Majra och Stepen och nu. Här nästan Jalo Bjaster. Inna sikna och åter till Siljo och så går Bjartjeng från Maja Olivia i VF-malen åter. Amelia Agnersson Johansson skjuter och åter står Bjartjeng från Björsk Germain. Jakob stöter och i nästa mål här att plats stekning och för Scholves för nästa passion. Och tar vi nog mycket till ett brottskast. Sigrid Hansdotter för att ta själv. Skårar väl. Fight över henne 15 mål. Så är det ett mål av måne. Satta måls, ja det ser 8. Han man har rätt i synen. Här kan plats ut i vänster, det är väl färre. Men Böltren träffar av stånds nu ut. OFP 4 VF i stövnen. Snitt spalt ut av vänstra vång. Här. Och skiften så innan mittlån. Skiftar plats så får ni kvar och jag vill se omvända platsen. Fröja och Hattla ut i vänster till VF. Leiper. Nästan åter och fullmanna här. Glowar Renstedt och Loft in i åter.
Her og Løyv Roach Øysfeld. Vi enda när går finte sterskun kjøkkenbråte. Satta malet til Løyv og nästa mine. Gå värja för första Tja nästan någon. Och nu hoppskål att ifrån VF ett och så Det var Leo Morssonsdötter kom in av vänstra back Tja nästan någon. Högra back framvis Ivory Storstovo. Här mine Løyv Roach Øysfeld. Det var en nog så truppelbult där. Och i nästa allop någon. Han ska låta Michelin. Och nu. Väl skåra här. Lloyd av Dötter Magnusson. Spalt flera plats där. Skårar spukster av högra vånche. Och nu. Går vi för ja. Leva dra här. Vi är för natter. Räkol. Nega plats och skårar ölja väl. 15 mål till Räkol. Borgarlo Johansson. Här. Drar nästan finna Søljan. Ja, strik ner till rätten stackrat inte. Vi är för framåt där. Leva Arnoldson. Her helt ner i högra vånchatter till Løy och Bøltrefer. Ikke noe nesten enda vid Bøltnon. Så fredar framåt där. Var helt om han av vinstra vång och rymmarskott. Etna Dros Johansson vid Malem. VF materialuppe. Hoppa skjuta här. Rymmar Bjärking. Fra Björk Jakobsdötter. Så är det plats fram efter. Iver. En Løyv. Och goda tacklingar att i VF-värne. Och här. Iver står för köknen. Men oj, en Bjärking. Från mig och Liv i Högnadötter. Och vi är för natural uppe. Här sammanbräster in i nästa värld i mitten. Alla bara värdeläggare. Bästa frukast. Sportsborsrör. Här plus av vänstra backen är min jätter. Så plus till Räkol. Och högra vånche med attercentrum 4. Björk Jakobsdötter. Och det har spalt från nästan någon att Roman. Yes, redan sticke. Tja, 1-0 Dros Johansson. Snitt spalt till var Leo Morssonsdötter som finner vånchen höjda väl där. Vi kör upp någon. Vi är fast där i alloppe. Är det en 6,5 minuter att spela till att Neistin kan ändå lyfta det FAXE kondi stebe. Här. Halt ner högre. Räkol. Bättre träffar. Bergstång och Malberg här. En av Bjärking till Björsk nästa mål någon. Och så färd här fram efter att det nästa Kvinnur och ett väl spalt från Iver in till Søljan striken.
Och här skruva upp för målshotten nu och överhuvud diktar alla upp någon chans här. Nästa Kvinnur. Ser jag väl ett namn. Modalabatter. Vi är fast relevant. Vi skal, ja, kommer under tröst efter att domaren inte har federal. Mot skjuter fjärde och börjar krossa så får nästan kött in vägen. Roder instöter. Börjar tackla den då. Var Leo Morsan stötter. Tvärsrom och Vefaren på Pedronon. Shuttles som inte fram efter. Han är nog så längre så bultren. Och länkor är Micah till sitta Christian stötter som är kommit in och högra vång tja VF. Var Leo Morsan stötter bryter i målvägen men tar vi tackling och Maja Olivia i VF-mannen switch för att det är svårt att man en frukast. Roder instöter Kipa spelet så då var Leo Morsan stöter rätt till Row. För och då vinner jag så finner där kvar ölja väl här men till akkurat Joshua Track Anna-Elisabeth Brimsvik kom in och vänstra vångcha nästan med stövne. Så gott kökkenbrott från VF. Så Amelia Aktan sköter Johansson kan ta brottskastet. Skår harskt ut i högrum. Harskott ut i högrum. Ett nästa minkomonen. Ett mala moniater. Iver stor för nästan ner helt om man har kravang på trin kvar runt där. Fer mot högra. Ivy Helena Jansson dötter ut ja högra våncha. Nästan med bättre för strikerna helt där. Och är det nästa Anna-Elisabeth Brimsvik. Har loftat bulten och öliga väl. Och skårar Lloyda läst. VF i alla bjätter. Det har Lloyd av att efter Magnussen. Skiva spelet. Och till högra till Maiko. Efter Lloyd om till Räkål och brottskast. Bötterverer, Bjergaratter, en av Bjergkjeng fra Bjørskøy nästa mål någon. En av Bjergkjeng fra Bjørskøy nästa mål någon. Här tänker de på att först kultivera för man ska vara dagsläggare där. Och man vara i boje, Bjørskøy man jakter. Skiftar där skaft ut till nästa Kvinnur. Så finns det kvar
Ja, så öppen stöv att ända steppa finalen av vi. Han har utvisning till nästan någon, allt av Fria Solheim 1000 som skulle in med norsken gäll i utskiftningen och så det blir inte väl till förra. Vi stänger där Jakob Borgarlöy Johansson så för att skjuta ett uppskott från RBF och det snurrar i målet. Satta målet till henne. Neistin efter alla Road instöter. Oj. Väl färgjökten. Väl skårat. Här vill han ut. Vi ska vinna Neistin. Rimmar alla upp fram. Road instöter. Ita för nästan till Loy och Mine. Grabach Maika. Oj, rymmarskott där. Ita Edvardsen. Det ser Ita Edvards stötter skulle man rätta med sjön. Ita Edvards stötter. Särskilt skott. Svartjar vi med som Jontronsskottet. Neistin 30 sekunder efter att jag pynt upp att man sötter slut och tätcher där här. Karen Johansson kom in. Men hon släpper inte att få ett av målet. Brukar för frukaste pant framan undan. Här väl spalt in av striken efter och att ser det. Anna Elisabeth Brinsvök in av striken. Ita Edvard Sötter. Att löjt av att efter. Och så på ett Rakolicin. Tar vi en av Bjärking till Björsk, Kjemain, Jakob Stötter som sätter punkt om för ett rymmaravrik till henne och till nästan någon. Och här fäktas mitt för det här om att ha vunnit FAXE kondi Steba-kappen stand till G16 2024. Och i Storon stål 31 vid Nujchan efter 28 och i Stjørnan ett nästa led som för någon öjliga tullja skapte månen på ena vägen. Och HSVF visste gott att Sverige här i sättna hålla inte så vär omgången negarivium kvar stebe för affären. Neistin stepa vinnare till G16 i 2024 och där fäknas han vid Leiksskráin och blå fjälten här. Om man har löt över kursen dagsens Leygardagin så framvis. Här